Er allihopa, Joel här. Vi är bakom fönstertältet och imorgon så börjar den årliga hönekonferensen inne i tältet. Så här har vi tältet. Där är bildskärmar som hänger där. Så ser det ut. Ja, visst är det fint. Så ni som inte vet vad hönekonferensen är så är det en kristen konferens där man kommer hit och lovsjunger Herren och umgås och träffar nya folk och badar och solar och har sig. Ja, så bor man här i en vecka i tält och husvagn. Så den börjar imorgon. Håller på fram till nästa söndag den 10 juli. Så ser det ut. Visst är det stort. Kolla vilket stort tält alltså. Ja. Så ser det ut. Så det kommer bli mycket folk under konferensveckan här. Ja. Så ser det ut. Så nu får en bra, gott folk och alla mina YouTube-fans. Hej då!